Tack för ordet och tack så mycket för din information, Åsa. Det är inte varje dag man har en svensk minister här i parlamentet, så det är särskilt trevligt. Jag tänkte börja ta lite här med kvinnlig könsstympning. Det är ett mycket smärtsamt och farligt icke-medicinskt ingrepp som har mycket långtgående och svåra konsekvenser för flickor och kvinnors hälsa. Idag i världen riskerar 3 miljoner flickor att bli omskurna enligt Världshälsoorganisationen. Könsstympning är ett brott mot flickor och kvinnors fundamentaliska rättigheter, ett maktmissbruk och en del av det våld som idag riktas mot många kvinnor i syfte att förtrycka dem genom att dämpa deras sexualitet och göra det möjliga att gifta sig med eftersom de garanterat är oskulder. Detta kvinnoideal hör inte hemma någonstans i världen och absolut inte i Europa. Nu till mina frågor om detta. Vet du hur många flickor i Sverige idag som befinner sig i riskzonen för att bli omskurna? Hur kommer det sig att trots att det svenska samhället på olika sätt försökt förändra attityderna till omskärelse ända sedan början av 1990-talet har inga stora framsteg skett för att förhindra förekomsten av könsstympning? Hur många rättsfall har förekommit under den senaste tiden i Sverige där man dömt någon för att utfört eller varit medhjälpare till könsstympning? En annan fråga också, det är ju att många flickor förs ju tillbaka till sitt forna hemland under sommarloven och blir där stympade. Är det någonting som ni kan identifiera? Slutligen, en annan sak jag tänkte ta upp här. Sverige är ett av de länder i världen som har flest antal våldtäkter. Jag skäms för detta. Och jag tycker liksom att det blir mer och mer brutala våldtäkter, gruppvåldtäkter och så vidare. Och jag tycker, vad gör man från svenskt håll för att jobba mot detta? För det är ju ingenting som vi har sett gett speciellt mycket resultat, utan antalet våldtäkter bara ökar. Tack för ordet.